Hello, first off I just want to say sorry that this video will be in Swedish. I will only make this one video here. I will continue making English speaking videos. Just this one will be Swedish. Okej, så känns lite konstigt att prata svenska faktiskt. Men vad ska man göra? Det här är Volvo FM 330 hästkrafter. Och som ni ser, I fixed that window from last time oh shit, jag glömde visst lägga in neutral. Det är väldigt viktigt att ha neutral innan ni stänger av lastbilen. För om ni går slut på luft i lastbilen så kommer ni inte kunna byta till neutral. Och då är ni fast där och kan inte starta lastbilen. Så nu ska jag kontrollera bromssystem vid nästa stopp, men det är ingen fara med den. Sänka tillbaka lastbilen här. Och jag har stängt igen där bak. Levererar klart här nu. Så som ni ser fixade jag den där spegeln här, för den åkte ut av sig själv hela tiden. Så nu har jag satt fast den så att den sitter fast. Så den inte pekar ut också om man inte ser ett skit. Okej, hämtade nyss den här lastbilen i morse på Volvo. De hade bytt en massa saker, underkörningsskyddet där bak bland annat, för att den ska kunna gå igenom besiktningen. Akta så man inte packar på den där containern här. Så jag gillar förresten att köra med buggen nere. Men när jag inte har någon last då brukar jag bara lätta på trycket i buggen. Ifall ni undrade. Där har vi en tjej som kör den där, en blondin. Det finns en del tjejer, börjar komma en del tjejer i lastbilsbranschen. Så det här är Hemköp Skarpnäck. Ja, nu ska vi åka till Nacka Sickla här, som är öster om Stockholm. Och jag gillar den här Google Maps, för det är bara att säga liksom här, slippa hålla på och knappa, det bara trycker där. Sen Sirockogatan, Nacka Sickla. Så kommer det upp här hur enkelt som helst. Man kan till och med säga att om jag ska köra hit så är bara Hemköp Skarpnäck. Så kommer det upp. Lite enkelt. Men man får se till att det verkligen är rätt postadress och allting, så man inte åker fel. Det är så himla viktigt alltså, att inte åka fel i den här branschen. Då blir det mycket övertid hela tiden. Lastbilen har en sån här fläkt i rumpan där man kan sätta på två olika lägen. Det är riktigt skönt. Det är eller i rumpan, man ser i sätet. Svalt och skönt i en dag som denna när det är 23 grader ute. Snart midsommar här. Det är 20 juni 2017. Strålande fint väder. Förresten hos en kompis Sköndal. Så drog vi till dagen efter i söndags, drog vi ner till stranden och tänkte bada, men det var lite för kallt. Det var konstigt nog så var det mycket varmare när vi var fulla där nere på lördag natt eller kväll. Då var det jättevarmt i vattnet. Sen dagen efter då var det ju svinkallt, jättekonstigt. Det var säkert bara för att man hade druckit eller något så det kändes varmare. Men det kändes verkligen helt ljummet. Jag fattar inte det så här tidigt. Det ligger en liten sjö där. En små sjö blir ju väldigt varma. Enkelt. Nej, om ni undrade så älskar jag att dra runt på utflykter här när jag är ledig om helgerna och så dra och bada
fläkten i sätet som lät så högt. Så ja, där är den där också. Nya lastbilen. Trident truck. Just passed us by. Så det här är alltså 73an, Nynäsvägen. Vi kör in mot Globen där. Sen ner till Norra länken och tar höger mot Nacka Cykla och sen har vi Sirokkagatan där. Ganska intressant namn hur de döpte det till Sirokkagatan. Jag undrar vad Sirocco har för mening egentligen. Men jag vet att det finns en Volkswagen som heter det. En lite sportig, liten rolig bil. Riktigt nice faktiskt. Jag skulle vilja testa köra en sån. Men som ni vet, det här är bara den här videon som jag kommer att prata på svenska för att alltså 70-80% av alla som kollar pratar engelska eller kommer från andra länder. Så ni är en liten minoritet, så jag gör det bara för er skull den här enda gången. Kanske någon gång i framtiden också, men det är mycket tveksamt. Ni kanske bara ville se en gång hur jag pratar på svenska och så. Kanske ska ge lite tips. För det är många som är unga som kollar på mina videos, har jag märkt, som vill ta lastbilskörkort i framtiden eller håller på att ta lastbilskörkort. Tips i början är väl att alltid ska bromsa extra tidigt. Det finns vissa riktigt dåliga bromsar på lastbilar alltså. De här speglarna som ni ser är extremt stora och täcker väldigt mycket bakom dem. Så när ni kör i korsningar så måste ni verkligen akta er, luta fram och tillbaka så här, för att se om det finns något bakom spegeln så ni inte bara kör ut rakt framför någon. För det har jag frågat folk om, och det har varit den vanligaste grejen de har råkat ut för. Minst 3 personer som jag har frågat har kört på någon eller varit nära kört på någon bara för att de inte sett vad som finns bakom spegeln. Så tänk på det. Och sen är det väldigt viktigt att alltid låsa lastbilen och aldrig lämna nycklarna in i lastbilen med lastbilen på, eller liksom. Tänk på att det är som en pansarvagn det här, som de kan obehörig kan komma in och bara tjuva eller ja, vad heter det nu, stjäla och dra med ner folk, som det hände här i Stockholm för inte så länge sedan med terroristattacken. Så tragiskt alltså. Så tänk på att alltid låsa lastbilen, aldrig lämna in nyckeln och håll koll på folk. Om någon skulle hoppa in i lastbilen, då kan ni alltid dra i strömbrytaren här nere vid dörren, vid batteriet. Så se till att du vet vart strömbrytaren är i din lastbil så du snabbt kan stänga av den kanske. Om du hinner, men akta er bara så ni inte blir påkörda eller något. Men det är viktigt att tänka på det där, för speciellt när man kör i Stockholm och andra storstäder och så. Det är jätteviktigt. Du kan liksom rädda flera hundra personers liv, eller tiotals, flera tusentals. Ja, och det är väldigt noga att göra allting noggrant i det här jobbet, inte stressa, utan vara väldigt lugn och noggrant, det är jätteviktigt. Så på morgonen när du går in i lastbilen, stoppa in ditt kort, tryck in alla dina grejer du ska göra, se till att det är helt klart där innan du börjar göra något annat. Sätt inte in kortet och börja ställa in stolen och grejer, utan så, utan gör klart med färdskrivaren innan du gör någonting annat. Och missar du att sätta in startland, så är det flera tusen kronor i böter för företaget då, eller för dig själv kanske. Och då kan du också göra det efteråt faktiskt. Du kan faktiskt sätta in startland här efteråt när du går in i menyn, och sen använder du plats och sen startland, så ska du trycka in det där. Viktigt att ta din rast senast 6 timmar efter att du började arbetet, 30 minuters rast. Men jag vet inte hur noga de är med det. Och vad var det mer jag skulle säga nu?
till att alla speglar och allting är inställt innan du liksom börjar köra iväg. Och så det är ett självklart grej. Men kolla att du har bensin framförallt. Det är inte kul att åka långt och sen bara har du ingen bensin i lastbilen. Eller diesel bara. Shit, jag är inte bra på eco-driving här alltså. Det är fy fan man bromsar. Förlåt, jag ska inte svära. Inte bromsa. Det är bara så otrevligt alltså. Det är så onödigt att hålla på och svära och grejer. Jag gör alldeles för mycket i mina videos. Om ni vill så kan ni gärna säga vart ni bor om ni ska kommentera. Liksom hälsa från någonstans i Sverige vart ni bor, håller hus. Egentligen skulle jag hålla högerfilen där, men jag vill inte blockera upp hela cirkulationsplatsen. Det var därför jag kör om alla folk här. Det är viktigt att vara smidig i trafiken. Underlätta för varandra och aldrig bli arga och liksom släpp saker och ting. Om det är någon som är arg på dig, det är bara att säga ja okej, förlåt. Bara låta dem fortsätta dra iväg. Det är inte någon mening att hålla på och tjafsa med folk och trafiken och ja. Så nu är vi jättenära här. 3 minuter, 700 meter. Speciellt nu när jag känner mig så lite sjuk och alltså jag sov 8 timmar i natt, men det känns som jag bara sov 6 timmar. Jag fattar inte vad det är med mig, men snart så hoppas jag det försvinner eller något. Jag ska gå till doktorn annars. Men ja, den andra grejen är att du måste tänka på ditt jäkla... förlåt, nu svärde jag igen. Ditt överhäng på lastbilarna. Ja, man har ett förfärligt överhäng på vissa, speciellt de här distributionslastbilarna. Det är liksom när du svänger höger, då sticker du ut till vänster där bak och då kan du slå i någonting. Tricket är att alltid svänga lite först. När du ska svänga en korsning eller något, sväng alltid lite, ta ut svänga lite, men sen så att du inte står så nära. För står du så nära, då kan du inte svänga lite först. Men om du står lite utanför, då kan du svänga lite. Och sen när det väl är dags, då kan du börja svänga mycket och håll koll i speglarna så att du inte drar ner någonting. Så då var vi här. Får jag väl tacka för att ni kollade. Och glöm inte checka in annonserna som kommer upp om det är någonting ni gillar, för att stödja mig och så vidare. Det är jätteschysst. Det gäller ju verkligen att hålla koll på sådana här viktbegränsningar och det finns massor med. Häromdagen när jag var lastad av Birger Jarlsgatan med den där 4,5 meter höga nya Volvo-lastbilen, då hade jag ställt mig i fel färdriktning när jag lossade. Så det kom en parkeringsvakt och sa det där blir 1000 kronor i böter. Men jag bara, jag ska flytta lastbilen, och sen så stack de och sen så lappar de aldrig mig. Jag flyttar aldrig lastbilen. Så att de är schyssta oftast och ser liksom, de måste göra sitt jobb och säga åt mig och sånt, att de måste ju följa lagen och så vidare. Men de var schyssta och de lappade inte mig. Men jag fick lite små panik där när jag var sen och skulle flytta på lastbilen och grejer, så jag bara struntade i det. Men så allting löste sig. Nästa gång får jag ställa mig ut andra hållet, fast det är mycket svårare att lossa från andra hållet. Det var därför jag ställde mig i fel färdriktning. Och det borde ju inte göra någonting alls ur säkerhetssynpunkt eller någonting. Så jag förstår inte varför de gnäller. Alltså, de borde bara strunta i det helt. Ja. Nu är det här. Tackar. Ha det så bra allihopa. Glöm inte ge en kommentar om vad ni tyckte. Pratar jag bra? Jag vet inte. Det är inte direkt riktigt min svenska dialekt jag har när jag pratar med folk kanske, men det blir lite annorlunda när man gör en video så här. Det blir lite annorlunda då. Jag vill gärna prata tydligt och svenskt, jag vet inte.
Annars är jag bra på att mumla och... ah, ja. Hej då! Ja, det är bra förresten att låta lastbilen gå lite så turbon kan stanna av. Kanske stängde av lite för tidigt där, jag vet inte. Men bra också att stänga av och inte gå på tomgång, spara bränsle och miljö och sånt. Det är jättebra att köra ekonomiskt, tänka på miljön. För det är någon som måste göra det här jobbet och då kan du lika gärna köra ekonomiskt. Yeah. Take care guys. See you in the next English video next time.